Hugo, är du okej? Du måste försöka komma vidare nu och bli dig själv igen. Men titta vem som har vaknat. Var är jag någonstans? Du är på Cirkus Margaux. Arlanda Cirkus! Men hej Hugo. Hej. Vad heter hon med hästarna? Anna. Varför låtsas det som att du inte pratar för? Vet du vad som händer nu då? Nu blir det stryk, ser du? Nej, men du har ingen aning om vad han har varit med om. Han är jättedålig, Pelle. Jag kommer inte vidare. Jag ser henne framför mig hela tiden. Mina damer och herrar, nu kör vi! Alltså, vad är det här för jävla cirkus? Det är inte ens en cirkus. Det är bara en jävla massa lallare och idioter överallt.